Parasport Sverige erbjuder bland annat personer med intellektuell funktionsnedsättning idrottsmöjligheter på olika nivåer. Men vad är en intellektuell funktionsnedsättning och vad innebär de olika nivåerna? En intellektuell funktionsnedsättning orsakas av en avvikelse i hjärnans kognitiva utveckling. Det innebär en nedsättning i intelligens och bristande adaptiv förmåga, vilket leder till svårigheter i vardagslivet inom områden som hem, skola och arbete, fritid och samhälle. Ungefär 1% av Sveriges befolkning har en intellektuell funktionsnedsättning. Men hur är då de olika nivåerna organiserade? Nivå 1. Skapa en aktiv livsstil. Runt 10 000 aktiva personer med intellektuella funktionsnedsättningar motionerar i lokala breddidrottsföreningar över hela landet. För dem finns Special Olympics som är breddidrottsevenemang och där man tävlar på lokal, nationell och internationell nivå. Special Olympics skapar genom olika koncept fysisk aktivitet, gemenskap, utmaning och personlig utveckling varje dag, året om. Nivå 2. Uppnå mer inom idrott. Alla aktiva ska ha möjligheten att utvecklas inom sin idrott och där det går, tävla på elitnivå. Att bli elitidrottare ökar kraven, både på den aktiva och på idrotten. Därför finns den internationella organisationen Virtus som jobbar med elitidrott, arrangerar elitidrottstävlingar och är en del av den internationella paralympiska kommittén. Nivå 3. Tävlingar i Paralympics. Några av idrotterna kan även tävlas i under Paralympics. På nivå 3 är kraven på den aktiva högre än på nivå 2. Paralympics är parasportens motsvarighet till olympiska spelen. Och här får den aktiva representera sitt land inom olika idrotter. Så ser strukturen ut. Och oavsett vilken nivå en person befinner sig på finns det eldsjälar som brinner för att stötta, peppa och coacha. Vi tror på att ge alla möjlighet, oavsett förmåga, att visa sina rätta jag genom att göra sitt bästa.